Yes. Ja, Pavel Cibicki, du står fortsatt i Händelas centrum, men igår blev det inte så mycket snack i mixade zonen. Nej, det var inte. Jag kände inte för att ha det just igår. Och jag har fått spela fotboll och inte snacka med. Ni vill inte släppa mig, det var lite mycket på sista tiden, så det var skönt att slippa er. Hur har uppstånden som varit? Nej, men det har varit mycket. Jag har fått spela fotboll, som jag säger, och det har blivit lite för mycket, tycker jag själv. Men det så får det bli, och nu får jag blicka framåt. Hur ser du på matchen annars? Nej, men vi tycker vi gör en bra match. Alltså. Det är ingen dålig match, men jag tycker ändå vi förlorar matchen. Det är inte så att Polen tar det, utan vi förlorar. Vi är inte bra andra halvlek, och vi sjunker för lågt, och vi pressar inte ordentligt, och vi har inget bollinnehav och hela den biten. Så att, men det kändes ändå som att vi har bra kontroll på dem, och jag trodde vi skulle hålla ut, men sen för de den straffen de får och får 2-2, så det är surt. Och sen blev du varnad för filmning. Kändes väldigt konstigt. Han tappade efter 20 minuter, så det var han tappade efter filmning. Ja, han får stå för det, men det var ingen stor domare, så det var ingen bra nivå på han. Är väldigt ojämn, och sen borde ni kanske haft en straff också. Ja, jag tycker Tiblings framförallt är ju solklar. Sen vår har jag inte sett. Jag vet inte om han drar eller inte drar, men den känns ändå 89 minuten. Lite is i magen måste dra, så det känns ändå tveksam. Hur var det ändå att spela i Lublin här mot, ja, vad ska man säga, andra hemmet? Nej, men det är klart det var speciellt, och det var en speciell match från början till slut, så det är skönt att den är över. Hur var det efteråt? Det var någon selfie där som blev uppmärksammad med någon polska fans. Ja, men det var polska fans vid svenska kläken, och det var några alltså från där jag är från i Polen, så det var bara att ta en snabb bild och sen gå därifrån. Hur ser du på uppgiften om att din agent ska ha skickat någon inbjudan till Polens landslag och sagt att du skulle vilja vara med, och de har tackat nej, va? De försökte väl psyka mig, men den psykningen kom inte fram till mig, så de misslyckades. Det var inget som stämmer, eller? Nej, de försökte psyka mig. Ja. Men du har varit Sverige nu för den framtiden? Ja, jag har spelat för Sverige. Det är klart jag har valt Sverige. Sen får man hoppas på att man blir kallad till A-landslaget också. Ja. Hur ser du nu på matchen som kommer där? Är det bara vinna som gäller? Ja, det är väl rätt surt. Här står vi med 2 poäng. Egentligen kan man säga att vi skulle haft 6. Så det är klart det är surt. Nu måste vi göra vårt och sen hoppas på Polen. Så det är små marginaler i vår grupp. Så det är tråkigt, men som sagt, vi lever fortfarande. Det ser ut att gå och vinna nu. Sista matchen, hoppas på Polen. Vad tror du om Polens chanser nu när de har fått kanske nyvunnet självförtroende av sena målet och publikstöd? Ja, men det är klart. Det blir ingen enkel match för England. Det märkte vi själv. Så jag hoppas att de jobbar. Polen, de spelar en fin fotboll i slutet som vi såg. Så de kan ju ropa. Sen har de publiken också, så de kommer göra mycket. Så vi får hoppas på det bästa helt enkelt. Men vi får se till att göra vårt bästa. Sen får vi hålla oss uppdaterade. Simon Tibbling skadades igår, var väldigt besviken. Nu visar sig att en stukning missar nog Slovakien-matchen. Har ni stöttat honom, eller? Det är klart. Jag är bara glad för att det inte var något allvarligare. Och han kommer att ta sig förbi detta starkt. Så vi är med honom hela vägen, och vi hoppas att det går fort. Vad har ni sagt honom? Nej, ingenting. Det är bara peppa han, och han är väl ändå lättad på att det inte var något brutet eller sådär. Så att det är väl en lättnad på det sättet. Tack så mycket, Pavel.